1, 2, 3, 4. Godafton, godafton, både herre och fru. Vi önskar er alla en fröjdefull jul. Godafton, godafton, välkommen var gäst. Vi önskar er alla en fröjdefull fest. Lucia är en dag med ljus, och detta syns i alla hus. Ett tåg längs gatan sjungande går, och längs vägen olika åskådare står. I vit klänning och med strålande krona hör man snön knarra under skorna. På väg mot julen det sakta bär, men nu firar vi Lucia här. Tomtar, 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 vi är små, små tomtar. Röda luvor, mjuka skor, smyger runt där människor bor. Tomtar, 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 vi är små, små tomtar. Julgröt, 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 tomta gillar julgröt. Vi ska göra stora fat, risgröt är tomtens mat. Julgröt, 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 tomta gillar julgröt. Det har blivit dags för våran e-blogs favoritsång på julen, och det är Staffan var en stalledräng. Okej. Okay. Det är femte fåret. Staffan var en stalledräng. Stalledräng, stalledräng. Han vattnade sina fålar fem. Fålar fem, fålar fem. Stjärnorna det tindras och klara. Gossar låt oss röstiga vara. En gång blott om året var det fröjde för jul vi två. Femte fåret apelgrå. Apelgrå, apelgrå. Och det rider ju Staffan själv på. Själv på, själv på. Stjärnorna det tindras så klara. Gossar låt oss hösiga vara. Och en gång blott om året var det fröjde för jul vi få. Hej! Hejsan, det är jag som är Robert Pettersson, VD på iBlog om ni har missat det. Jag vill ta tillfället i akt att önska alla besökare en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och att vi ägnar en tanke åt dem som är ensamma och inte har någon att dela julen med. Fortsätt gärna att följa bloggen. Tryck på gilla-knappen. God jul och ett riktigt gott nytt år önskar iBlog. Hörru.